Luftpistol. Luftpistol är en olympisk gren som normalt skjuts i en inomhushall som är 10 meter. Tavlan är 10 ringad och tian är 11,5 mm i diameter. Damer och damjuniorer skjuter provskott och 40 skott på tävling på en skjuttid på 1 timme och 15 minuter. Herrar och herrjuniorer skjuter provskott och 60 skott på tävling med en skjuttid på 1 timme och 45 minuter. Luftpistol skjuts på papptavlor som är 17 x 17 cm eller på elektroniska tavlor. Man får aldrig lägga ifrån sig pistolen utan att öppna laddluckan. Efter att man skjutit klart ber man en funktionär att få lämna skjutplatsen. Visitation av alla pistoler sker när alla skjutit klart. Finalen i luftpistol omfattar förberedelsetid, provskott, presentation av skyttar samt 10 skott finalskjutning med decimaltolkning. Decimaltolkning innebär att man delar upp ringen i ytterligare 10 ringar och en träff i mitten ger 10,9 poäng. Grundomgångens resultat tillsammans med finalskottens resultat blir slutresultatet. Utrustning.